Jag heter Oskar Persson. Jag jobbar på restaurang Tegelbacken och jag är finalist i årets kock 2022. Jag tror jag visste att jag ville bli kock när jag var 14-15. När jag fick mitt första jobb på en pizzeria. Men intresset utvecklades väl inte förrän i gymnasiet. Tvåan på gymnasiet. När jag fick min första riktiga praktikplats. Det bästa med att vara kock tycker jag är att man får jobba kreativt. Man får jobba i lag, vilket jag älskar. När jag inte lagar mat så brukar jag löpträna. Men framförallt så blir det mycket paddel. Det bästa med att sporta överlag är att röra på sig. Men just paddel specifikt tycker jag att man får gå in i sig själv. Men samtidigt så har man en lagkamrat som kan backa upp en om det behövs. Min matfilosofi är enkelt, rent och snyggt. Att gå till final i årets kock, det är en revansch från förra året när jag snubblade på målsnöret. En fantastisk känsla av någonting jag har drömt om ända sedan jag gick i gymnasiet. Nu ska min dröm gå i uppfyllelse och jag ska bli årets kock 2022.